Två tips om livet varje dag. 1. Våga vara ensam, lär dig att vara bekväm med ditt eget sällskap och njut av tystnaden och reflektionen det kan ge. Att våga vara ensam och lära sig att vara bekväm med sitt eget sällskap är en viktig och värdefull kunskap att ha. I dagens uppkopplade värld där vi ständigt är omgivna av människor och distraherande teknologier kan det vara lätt att glömma bort betydelsen av att vara ensam och njuta av tystnaden och reflektionen det kan ge. 2. Var öppen för att be om förlåtelse. Om du har gjort något fel, var modig nog att erkänna det och be om förlåtelse. Att vara öppen för att be om förlåtelse är en viktig egenskap som alla människor bör sträva efter att ha. Genom att vara modig nog att erkänna våra fel och be om förlåtelse visar vi integritet, respekt och ansvarstagande. Det är en handling som kan stärka våra relationer, bygga förtroende och bidra till vår personliga utveckling. Tack för att ni har tittat på den här videon. Vi ses i nästa video!